För alltså jag kan tycka att om man inte ens ser män och kvinnor som lika mycket värda och behandlar dem som lika mycket värda, då är det skit. Alltså det är inte så här, nästan jämställd eller lönerna är liksom helt okej bra. Alltså jag tycker allt under lika mycket värda är under all kritik. Och jag tycker att man ska ha med sig det och inte stå liksom så här, jo men vi slår inte kvinnor så himla mycket i vårt land. Och så ska vi på något sätt så liksom tålmodiga och tacksamma för att vi har kommit så här pass långt och bara, kul, vi fick rösta nu och vad roligt och typ så här, det är inte kriminaliserat nu att vi inte får bli våldtagna i äktenskapet eller att vi har helt okej jämställda löner, vad fan är det liksom? Och jag tycker väl att man ska liksom ha med sig det och vara förbannad och otålig och jag vet att jag är så ung och idealistisk, men jag tycker att men vi förtjänar mer och då ska vi kräva mer och absolut. Om vi hade velat lagstifta om jämställda löner, då hade vi gjort det nu. Alltså vi hade kunnat gjort det för 100 år sedan, men vi bryr oss inte tillräckligt mycket, det är inte så pass viktigt. Det är ingens hjärtefråga uppenbarligen.